Du råkar inte känna ett gäng av människor som har bott i en by lite längre från här, va? Och du har sett dem gå förbi här någonstans? Har du gjort det? Var är de någonstans? Jag förstår inte vad du säger. Prata lite tydligare. Bara säg var de är någonstans. Okej, ta det lugnt. De gick västerut. Det ska vara så svårt att hitta dem. Hur länge jag har ridit nu? Känns som att jag har ridit typ en evighet. Inte riktigt vart. Så det kan ju vara hur långt som helst. Oj. Där ska vi inte rida egentligen. Jag förstår bara inte hur långt de kan ha dragit. Känns som att det var en evighet sedan som jag lämnade där. Vänta lite nu. Vänta, vi får rida runt. Jag kommer inte runt, jag vill inte visa mig. Vänta, vi får rida runt hela alltet, känns som. Det var en by också. Oj. Tyst. Jag får leda dig över vattnet här. Jag är ledsen, häst. Du får stå ut med det här. Det är lugnt. Ingen fara. Du behöver inte simma. Snälla, gör det lättare för mig. Du behöver inte göra det svårare för mig. Kom igen. Så okej, tack. Så det kan ju vara dem, men jag vill inte riktigt ta risken. Kan det vara deras by? Men de har säkert nog... Måste jag ha dragit iväg för att bygga en ny by, antar jag. Kan jag inte komma? Alltså, kolla nya kläder alltså. Så ett vapen och lite mat också. Nice. Blir det in lite mer stil här. Okej, vi går in och kollar i byn om detta är de. Inte ut som dem. Jag ser bara... Det ser inte ut som att det riktigt är någon här jag känner igen.
Jag kan väl fråga någon här i närheten om de har sett någon. Ursäkta mig. Har du sett en stor grupp av människor fly någonstans? Ah, ja. Finns det någon som jag kan övernatta där? Okej, tack så mycket för hjälpen. Okej, så hitåt. Ah, jag ser att det ryker där borta. Här är det. Ah, här kan vi övernatta. Vi gömmer det här bakom, tror jag. Här någonstans. Tror jag blir jättebra. Okej. Okay. Ja, så här vi ska övernatta. Ooh. Kolla stället. Det var inte så dumt. Här kan jag definitivt övernatta. Jag kan nästan till och med stanna faktiskt. Det är faktiskt ganska nice hus. Ja, du vill också gå fram och kolla du. Ja, visst, varför inte? Väldigt mysigt. Var det en farm här också? Så vi kan ju definitivt skaffa mat här, om vi vill. När vår mat har tagit slut. Jag tänker att vi rider tillbaka in till staden, bara för att se vad vi kan göra. Det måste ju finnas något mer vi kan göra här. Väldigt intressanta vägar de har. I den här byn. Varför klättrar ni på någons hus? Okej, så de har lite marknadsställe här. Nice, nice. Och människor in i det huset. Nice, nice. Okej. Det var en ganska nice by faktiskt ändå. På ett sätt skulle jag kunna tänka mig stanna här. Jag menar, jag vet ju inte att de andra ens finns kvar. Jag vet ju ens att den där villagern talar sanning till mig. Men jag hotade han ganska rejält, så han kan ju bara komma på någonting. Jag vet inte. Jag är mest bara rädd att jag ska rida bara liksom åt samma håll liksom för länge och sen så finns de egentligen inte kvar. Men det blev ett väldigt stort hål i staden, så däremot skulle de finnas kvar. Så kant och sprain alltså. Jag har ju ett vapen i alla fall, så skulle jag sätta på dem så tänker jag inte vara snäll precis. Jag hatar fortfarande att jag kunde stoppa det där. Ja. Gjort är gjort. Ja.
Jag vet inte. Det börjar bli mörkt nu i alla fall, så... Det blir lite dags att gå och lägga sig i alla fall. Så vad är han gömmer sig, Leif? Ladda bussen och göm dig bakom stenklumpen. Okej, chefen. Så hanterar jag det här. Hallå? Vi vet att du är där inne. Vi har trackat ner dig hit. Hallå? Det finns ingenstans att fly. Vilka är ni? Vi har blivit betalade. Va? För att ta slut på dig. Vad vill ni? Vi vet att du har varit runt och snott saker. Från massa olika städer. Och vi är här för att hämta våran bounty. Vi kan göra det på lätta eller svåra sättet. Okej, vad vill ni? Vad kan jag göra? Vi är för att hämta ditt huvud. Simpelt sagt. Jag kommer inte ut. Så du vill ta tag i hårdhandskar? Leif, bränn upp huset. Yes, chefen. Vänta, någonting måste jag kunna göra. Har du stålar? Kan du betala mer än vad de gjorde? Jag är fattig. Då finns det ingenting du kan göra. Det måste ske. Tyvärr, kompis. Men vi har blivit... Ah! Han skjuter! Skjut han, Leif! Skjut han! Jag skjuter! Aj! Du skjuter mig, Leif! Nej, förlåt, chefen! För tusan! Var vaksam med vad du skjuter. Om du ska ha den där shotgunen. Ah! Leif! Plocka upp mig! Bandagen, Leif! Vi sticker! Vi kommer komma tillbaka en dag. Jag måste därifrån. Hur skulle jag veta att snubben som jag tog kläder från var efterlyst? Ja. Jag hoppas inte att fler kommer lägga märke till detta. Jag vill bara hitta dem igen. Jag känner mig trygg. Jag känner mig inte trygg någonstans längre. Pirater efter mig. Nu är jag tydligen bounty hunters efter mig. En annan by. Ser dock ut som en vanlig by. Så det kan nog inte vara dem. Jag vet inte riktigt vad jag ska ta vägen riktigt. Jag är rädd att rida för mycket västerut. Och så är de inte ens där. Jag känner att jag kan inte stanna riktigt någonstans heller, för att de är nog definitivt ute efter mig nu. Så jag måste typ i stort sett vara på flykt hela tiden. Jag borde egentligen samla på mig lite material faktiskt, när jag tänker efter. Så jag kan liksom kanske någonstans bygga upp ett camp. Det är faktiskt en väldigt bra idé. Jag kan inte stanna alldeles för länge, tror jag inte. Jag kan inte stanna här, tror jag inte. Jag måste få rida en bra bit för att jag ska på något sätt vara skyddad. Okej, där har vi lite prylar i alla fall. Den kan jag kasta ut. Kom här. Nu fortsätter jag rida. Inte bli för bekväm. Aj. Inte bli för bekväm. Ja, nu börjar det regna också.
Fantastiskt. Här kanske vi skulle kunna slå läge egentligen. Gör det. Bara för att vara skyddad från regnet, antar jag. Den kan vi sitta ner där. Okej. Ja, du häst. Vart är vi på väg mot? Du ska inte ut dit. Dit är du inte på väg mot. Stanna här inne. Något hål här. Wow! Vänta, jag måste sätta en fackla så jag kan se. Det är en monster där inne med... Vänta. Wow. Det är så. Men det är ju någonting här inne. Nej, häst, vad gör du? Inte ute i regnet. Jag har inte råd att förlora dig. Så, okej. Okay. Stanna kvar nu. Okej. Okay. Jag ska bara kolla in det här, okej. Okay. Är det lugnt? Kan jag få göra det? Eller kommer du springa ut igen? Okej. Okay. Nej. Inte ut i regnet. Okej. Okay. Stanna här nu. Ser du? Det blixtrar där ute. Det är farligt där ute. Gå inte ut. Okej. Vad är det här för någonting? Ha. Det ser ut som en gammal grotta. Wow. Vänta. Häst? Jag lovar. Springer du? Häst? Varför vill du ut hela tiden? Jag lovar, hittar jag dig där ute? När jag kommer tillbaka? Så blir det en ny häst, okej? Okay? Okej. Okay. Riktigt häftigt ställe. Det måste vara någon gammal mine. Huh. Här är någonting. Huh. Wow. Det här ser riktigt gammalt ut. Letat i 40 nätter. Vi kan inte fly. Professorn vet vad vi är. Experimentet måste fullföljas. Va? Jag fattar inte. Vi har letat i 40 nätter. Vi kan inte fly. Professorn vet vad vi är. Oh. Fast min häst är okej. Okay. Experimentet måste fullföljas. Ingen av vad det här kan ens betyda. Mm. Men det måste vara någon som har gömt sig här i alla fall. Och ja, han kommer inte längre så. Coolt ställe ändå. Ja. Väldigt häftig grotta. Undrar vilka som... Undrar om... Nej. Det
kan inte vara någon i mitt gäng som har byggt den där, va? Nej, det kan inte vara. Ah, ja. Oh, du stannade faktiskt kvar den här gången. Duktig häst. Titta nu, till och med solen uppe. Det är inget regn här ute. Ja, nu kan vi gå ut. Nu kommer det. Nu ska vi ut och resa. Nu ska vi rida vidare igen. Kom här nu.